Välkommen till andakt inför söndagen som kommer. Då är det midfastosöndagen och vi har kommit precis halvvägs in i fastetiden. Den kallas också för brödsöndagen och temat är livets bröd. Här står vi vid Grästorp kyrka och lägger sista handen vid fasteträden som kommer att finnas utplacerade i Grästorp på lite olika ställen. Och de kommer ni att se fram till påsktiden. I söndagens evangelietext så får vi följa med Jesus och lärjungarna upp ett berg, alldeles i kanten av Tiberias sjön. Där hade också samlats en väldigt stor skara människor, för de hade hört talas om och också sett att Jesus botade sjuka. Det berättas om 5000 män och kanske kan vi tänka oss att det var dubbelt så många, för där fanns säkert också kvinnor och barn. Jesus frågade då: var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta? Filippos som var med var ganska snabb på att konstatera att det skulle kosta väldigt mycket pengar om det skulle räcka till alla dessa människor. Andreas som var en av de andra lärjungarna, han sa: men här finns en pojk som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Fast samtidigt, hur skulle det räcka till att mätta så många? Jesus visste ju förstås redan svaret på frågan han ställde. Men han ställde ändå frågan, och kanske var det för att de andra skulle få möjlighet att tänka kring: vad har vi för möjligheter att lösa det här? Så tog Jesus pojkens 5 kornbröd och 2 fiskar. Han såg ju att det här uppenbart var för lite. Det såg alla andra också. Men han tackade Gud och så delade han brödet och fiskarna. Och det räckte till att mätta alla som var på platsen. Och det blev till och med 12 korgar med bröd över, står det berättat. Och den här berättelsen, det är en av flera i Bibeln som berättar om detta, att Gud för oss helt oförklarligt kan mätta oss människor när det uppenbart egentligen inte finns några resurser till det. Och det är vad vi kallar för brödunder. Och det går en linje mellan Jesus som själv säger att han är livets bröd, den som stillar vår inre hunger, som ges oss i nattvarden till bröd, som rent konkret stillar hunger, som stillar rättvisa, fred och värdiga livsförhållanden. Bröd under. När det uppenbart inte räcker det jag har att komma med. När det är så uppenbart att jag ensam inte har någon lösning. När människor och planeten far illa. Att då inte gripas av vanmakt, utan ha tilliten till att det jag faktiskt har att erbjuda och det jag har möjlighet att komma med som en lösning, det kan Gud förmera, utan att jag kan förstå hur det ska gå till. Jag får vara som pojken som kommer med sina 5 kornbröd och 2 fiskar. Så uppenbart att det inte kommer att räcka till de 5 eller 10 000 människor. Men det är vad jag har att räcka fram. Och sedan får jag lita på att Gud gör resten. För Gud är ingenting omöjligt. Gud verkar genom mig och Gud verkar genom dig. Ju fler vi är som räcker våra 5 kornbröd och 2 fiskar, desto fler kommer det att räcka till. Och så får vi lita på att Gud gör resten. Låt oss be. Och Gud, du som i Kristus vet vad vi behöver, tack för att du mättar oss med allt gott i överflöd. Låt oss idag öppna vår hand och dela vårt bröd med varandra. I Jesu Kristi namn. Amen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giva oss av sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.